Det är dags för en recap. Det var ett tag sedan. Som ni hör så pratar jag svenska. Jag tänker att vi ska summera hur februari har varit. Det har hänt väldigt mycket, som det alltid gör i mitt liv. Let's dive in. Det första som har hänt, den största grejen, det är ju att jag är en som har publicerat minidokumentären som vi har jobbat på, Minnie and the Bees. Och för er som inte vet vad jag pratar om eller som inte har sett den så kommer jag länka den i beskrivningen. Jag har fått så mycket fina meddelanden, jag har fått så mycket fina kommentarer, det är folk som har hört av sig, folk som vill köpa honung och det resulterade också i att jag fick komma i kontakt med Laholms tidning. Så att jag har blivit intervjuad. Så det har varit jättekul att vi fick publicera filmen och för all respons som har kommit liksom. Och sen så har jag också blivit med coach. Jag har skaffat en livscoach som ska hjälpa mig att styra upp mitt liv lite. Eller inte styra upp mitt liv, men hon ska hjälpa mig nu när jag är arbetsbefriad och sätta lite mål och se till att jag håller mig själv accountable och går åt liksom rätt riktning. Det är lätt att man liksom, prokrastinerar. Och då kan det vara bra att ha en coach som säger till att nej men du skulle göra det här och det här. Så det har varit väldigt bra och det har kommit till helt rätt tid. Så jag har haft 2 sådana sessions och det har varit väldigt, väldigt hjälpsamt. Sen har jag också reconnectat med saker som jag älskade att göra när jag var liten. Jag har börjat rida igen, spendera mycket tid med hästar i stallet, mocka skit, fylla hörpåsar och sånt. Och det känns väldigt symboliskt med den tiden som vi är i, där vi går från the year of the snake in i the year of the fire horse. Med den här starka, lugna, trygga men också vilda energin. Så det känns fint att det kommer nu. Att jag kommer tillbaka till mig själv. Håller på mer med skapande, jag håller på med de här filmerna, jag redigerar mycket. Jag har också bakat en del, vilket jag höll på med hur mycket som helst när jag var yngre. Så det känns som att jag börjar hitta tillbaks till sånt som jag tyckte var kul när jag var yngre. Vilket är fint. Och sen har det hänt en väldigt fin sak. Och det är att jag har fått in Barnabys, min honung, på ICA Fokus i Göteborg. Och för mig är det här mer än att jag bara har en till återförsäljare. Det är nämligen så att jag och Jan-Erik brukade leverera dit regelbundet när jag jobbade för honom. Så det känns väldigt fint att jag nu får leverera min honung till ICA Fokus. Och så ja, för er som bor i Göteborg så finns det nu där. Finns även på Bullen och Brödet och Frölunda Lilla Saluhall. Jag missade att säga en grej. Jag firade också kinesiskt nyår med vänner och nya vänner. Och det hände en grej den kvällen som var... det var väldigt bra att det hände. För det blev så också som ett väldigt symboliskt, tydligt liksom avslut på den typen av relationer eller det beteendet och de mönstren som jag inte vill ha i mitt liv längre. Och det blev så tydligt att vad det är jag inte står för och vad det är som jag står för. Och att jag inte bara kunde liksom inse det i stunden, men att jag också agerade i stunden och att jag stod upp för mig själv och att jag var i sanning och att jag liksom took action. För att det är så lätt att när man hamnar liksom i konflikter eller när man så att man i efterhand tänker jag skulle ha sagt det här. Men det var en grej som hände där och jag känner verkligen att jag stod upp för mig själv och jag är så glad att jag gjorde det. Jag behöver inte gå in på liksom allting i detalj vad som har hänt, men jag stod upp för mig själv på ett sätt som jag aldrig har gjort förut och det var ganska nice. Och jag känner att det är så mycket som kommer till följd av det också. Så jag ville bara flika in och säga det. Så, nu kan vi fortsätta.
Det är en del som hängt och jag har även fått en del insikter. Och det första jag har insett, eller det mest starka, det är att jag har vuxit ifrån vissa relationer och mönster och beteenden. Jag har även lyckats kliva in i att liksom ta action, att kunna sätta gränser, att liksom välja bort och säga ifrån och att stå upp för mig själv i de situationerna. Vilket känns väldigt skönt faktiskt. Jag har även insett att i hela den grejen så kommer det också falla bort människor och relationer som man har vuxit ur liksom, och då gör det plats för nya relationer att komma in. Jag har också insett att jag påverkas väldigt mycket av att andra människor är oroliga. Jag blir nästan liksom lite irriterad faktiskt av att alla andra är så oroliga, för att jag känner att jag har hittat ett sånt lugn i mig själv. Och jag blir liksom nästan som att nej, kom liksom inte här med den här oroliga energin. Kan ni bara liksom lugna ner lite? Och jag tycker det är väldigt jobbigt att folk är så, att de liksom är så oroliga för mig. För att jag är inte ens orolig för mig. Jag är lugn liksom. Så det är någonting jag har insett och någonting som jag behöver jobba på. Och jag har inte riktigt insett eller förstått ännu hur jag ska hantera det. Så att om det är någon som kan relatera till vad jag säger så får ni gärna dela med er om ni har några tips. Ja, nu blir det väldigt djupt, men sån är jag. Sen finns det ju såklart väldigt mycket att vara tacksam över. Jag är speciellt tacksam över den grundade, positiva, stöttande och feminina energin som jag känner har kommit in i mitt liv. Och som jag känner att jag har behövt väldigt länge och som inte har funnits där. Och det handlar nog också mycket om att jag känner mig mer grundad, lugn, positiv och liksom i lite mer feminin energi än vad jag har varit innan. Och då kanske det också är så att jag drar till mig det, för det handlar lite om frekvenser och att det beror på hur man ser på livet. Men jag tror väldigt mycket på energi och frekvenser och manifestation, law of attraction. Så att om man är i en lugn, grundad, feminin energi så är det också den energin man kanske får till sig. Och det har kommit i form av min livscoach, det har kommit i form av nya vänskaper med otroliga kvinnor. Men också att jag ser gamla vänskaper som det ser ut och känns som att de börjar hitta liksom också sin starka, grundade feminina energi, vilket jag blir väldigt glad av att se. Sen är jag också tacksam för mig själv. Det här låter kanske lite Kanye West, men det är lätt att man liksom börjar så här lista allting runt omkring en och allting på utsidan som man är tacksam för. Och så glömmer man helt av att vara tacksam för sig själv, fastän det är en själv som bär en genom livet. Så att jag är faktiskt väldigt tacksam för mig själv. Att jag vågar stå och leva i min sanning och göra det som känns rätt för mig. Så ja, jag är tacksam för det. Jag är såklart också väldigt tacksam för all den fina feedbacken jag har fått på dokumentären. Jag är väldigt tacksam för möjligheterna som öppnas upp för mig. Jag är tacksam för att jag har fått göra den här intervjun. Jag är tacksam för vart jag är i mitt liv just nu. Jag är tacksam för Enzo som har varit väldigt stöttande och som har... det här projektet hade liksom inte hänt utan honom. Så att jag är väldigt tacksam för Enzo. Men jag tänker att vi rundar av där. Det gick ju så mycket lättare att ta det här på svenska, så vi kanske får fortsätta med det. Det kanske blir lite små snuttar på engelska när det är liksom andra människor som är med, som inte pratar svenska. Men jag tänker att vi nog kör den här kanalen på svenska. Jag tror att det blir lättare. Men i alla fall, vi rundar av där. Tack för att ni har tittat. Om ni gillar vad ni såg så får ni gärna lägga en like. Och vill ni se mer av mig så får ni gärna prenumerera på kanalen. Annars så ses vi i nästa video. Ta hand om er, var rädda om er, så ses vi i nästa video. Peace.